Var hälsad! I dessa coronatider ska du nu få lära dig ett sätt att använda döden på ett nytt sätt. Ja, vi är Andej och det här är vår sanning just idag. Det finns många sanningar och du ska ju hitta din såklart, men det här är vår sanning. Att använda döden på ett nytt sätt, vad kan det betyda? Jo, det är en gammal shamansk teknik och jag pratade om det här förut i någon podcast för mig. Där du kan använda döden som rådgivare. Och det här använder jag ofta. Och det verkar som det finns tre varianter nu hur vi kan reagera och agera på den här coronasituationen. Ett sätt är att bara ignorera det som att ja, det där finns inte och jag kommer aldrig att drabbas. Man liksom ignorerar. Det är ett sätt. Finns det ett annat sätt där man blir panikslagen och blir orolig för allting. Och man börjar sprita allt man ser. Och man liksom undviker allt. Och så finns det ett tredje sätt där man verkligen inser att wow, jag lever. Och man börjar mer och mer uppskatta livet. Och de små glädjeämnen som faktiskt finns. Och det är inte så ofta vi är utsatts för det här i våra nejder i Sverige. I andra länder, det är många människor som vaknar och inte vet om de ska leva tills kvällen ens en gång. Vi har varit skonade från sånt, men nu är vi i en situation där vi faktiskt inte vet. Och jag mer och mer, redan från början, så sällar jag mig till den här tredje vägen och verkligen påminnas om livet. Och använda döden som rådgivare i det här fallet, det betyder att jag använder mig som exempel. Jag tänker så, om det nu är så att jag ska dö eller det finns en risk att jag dör. Hur ser jag då på livet? Om jag visste att det här var sista gången jag satt i en skog. Om det var sista gången jag tittade på en grankvist. Hur skulle jag titta på den då? Om det var sista gången jag såg den här lilla insekten i mitt tumveck här. Hur skulle jag se på den då? Om det var sista gången jag såg mossa, om det var sista gången jag såg himmel. Och du, om det var sista gången du drack kaffe eller te. Om det var sista gången du såg din älskade framför dig. Om det var sista gången du såg en vän. Om det var sista gången du såg dig själv i spegeln. Hur skulle du titta då? Om du visste att det var sista gången du hörde musik. Hur skulle du lyssna på den då? Det här är ett otroligt kraftfullt sätt att verkligen vända och använda en krissituation till någonting väldigt, väldigt expansivt. Och mer har jag märkt att ju mer och mer den här krisen genomsyrar vårt samhälle så blir jag lugnare och lugnare och gladare och gladare. Och det är inte att jag blir glad över att det skapar ju en massa lidande också och folk dör. Men det påminner mig om att jag verkligen också kommer att dö en dag. Jag kommer att lämna den här kroppen. Och när jag gör det kommer jag vara lycklig och göra det med ett leende på läpparna. För jag vet att jag har levt ett fantastiskt liv. Och jag förminskar det nu så att jag tänker, ja men tänk att varje dag lägga mig på kvällen och känna att wow, idag, det här var en bra dag. Idag har jag verkligen levt. Jag har berättat för människor att jag älskar dem. Jag har njutit av mat. Jag har njutit av att kunna andas. Jag har njutit av och kunna höra, kunna lyssna, kunna se. Kunna höra, kunna lyssna. Ungefär samma sak. Men det är skillnad på höra och lyssna. De flesta hör, men det är inte alla som lyssnar. Det är en annan diskussion. Men så vår sanning är att döden kan påminna dig om att leva. Och du behöver inte vara dödssjuk eller du behöver inte ha en närstående som går bort för att du ska påminnas om det här. Du kan välja att göra det i varje sekund. För i varje sekund har du ett val att göra i princip vad du vill. Du kan tänka vad du vill hela tiden.
Så varje gång du tänker en tanke, det här har jag sagt många gånger förut, men varje gång du tänker en tanke så upprepar du början på allt. För innan du tänker en tanke så finns egentligen ingenting, samtidigt allting. För det finns en ren potential, det finns en oändlig potential precis innan du tänker en tanke. Och sen när du tänker en tanke, då har du tagit den här ofantliga potentialen och så har du valt att tänka på en sak. Och vanligen tänker vi på samma sak hela tiden, alla dagar. Om inte någonting väldigt stort händer eller dramatiskt händer. Eller att vi väljer att se saker på ett annat sätt. Så vårt råd till dig, vår sanning, det är att använd döden som rådgivare. Och låtsas, lek med tanken att du faktiskt kan dö. We're all going to die, förr eller senare. Och fascineras av de här små sakerna. Verkligen njut av den där koppen eller den där maträtten du äter. Njut av att känna besticken mot din hand. Om du äter med bestick. Så där, vi är an dig och det här är vår sanning. Det finns oändligt många sanningar. Det gäller att hitta den som är din. Du får gärna dela vår om du vill. Yes, vi är an dig och vi älskar dig precis som du är. Du är ett magiskt mirakel och som sagt, samma krafter som skapar galaxer och världar och universum flödar genom dig om du låter den. Allt gott.